gröna skärmen där. Oh, shit. Det där är nästan värt en applåd. Vi har tung konkurrens kan man säga. Riktigt tung konkurrens. Okej, okay. La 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 la. Alla tittar här. Flygplanet råkigt. Danny är rolig. Ja, så säger du det. Nu ger vi honom en stor varm applåd. En av kvällens största. Oh. 1, 2, 3. Danny! Man ner
Och så ser man att det är 4000 meter ner. Och jag ska bara ta ett kliv ut. Nej, jag ville inte göra det. Men som tur var så satt jag fast med någon som absolut ville hoppa. Han knuffade ut mig. Annars hade jag bangat. Helt klart. Det var så sjukt roligt. Så om ni får chansen någon gång, do it. Helt klart. Vi ska köra vidare med en låt. Min senaste singel. Den handlar om ikväll. Turn back the time, erase and rewind. When I go out, people come up to me. They keep on telling me how I should be. I listen, wishing they could leave me alone. Leave me alone, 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 alone. Tonight, oh, I'll be tonight.